Thank you.
njut i fiskekorn med ditt fra havet. Havet utför havet, det är du till fiskens hemma. Ja, det här fiskeriet, det kan man bli så umotig. När det är styggt ved så får vi inte något heller. Och är det gott ved så kan det vara lite fisk, då får vi heller inte något. Och skulle det bli mycket fisk så har vi leveringsvanskeligheterna med detsamma. Så det är väldigt dåliga grejer nu i fiskeriet. Thank you.
Mm-hmm.